Ja, hur kommer det sig att du kommer tillbaka för att filma en film om Thomas Quick? Thomas Quick, det är en fantastisk berättelse om ett stycke svensk nutidshistoria som jag tror alla svenskar har en relation till och ett förhållande till, men som kanske inte alla vet exakt vad som hände och vad efterspelet var. Så jag tror det är bra att påminna om det. Hur ska man liksom förklara den här historien för folk som, jag menar, unga idag som kanske inte var med när det här pågick och allting? Jag tror det ger sig i berättelsen. I grunden är det ganska enkelt. För det här är Sveriges värsta, mest brutala, otäckaste, läskaste seriemördare som mördar unga flickor, män, pojkar, höger och vänster. Och som blir dömd för en väldigt massa mord. Och så har vi en journalist som börjar gräva i det här fallet och som inser att allting kanske inte är exakt det som det ser ut. Och som så här gräver fram en helt annan sanning. Det är förutsättningar för den här berättelsen. Så jag tror att den är engagerad. Det är en slags thriller, en journalistisk detektivberättelse om vad är sanningen egentligen. Hur mycket förhåller ni er till liksom det material som finns kontra att liksom berätta en spännande och liksom bra film också? Grundmaterialet är Hannes Råströms bok och de här dokumentärerna han gjorde om Quick-fallet. Men vi gör ingen dokumentär och vi skriver inte en bok. Det här är en fiktion, så att vi förhåller oss till, men faktum är att i det här fallet så är verkligheten precis lika överträffa dikten, så att man behöver liksom inte hålla på och fabulera så här oerhört mycket för att få en effekt som är ganska slående. Men så att allt det där finns på något sätt. Det är smörgåsbord av karaktärer och misstag, polisiära misstag, rättspsykiatriska misstag och så vidare och så vidare. En slags perfect storm som resulterar i ett rättshaveri som inte har sett maken till. Vad blir svårast med att liksom skildra det här? Eftersom många har ju läst om det och har förutsatt en mening kanske. Jag tror det svåraste är att komprimera ner det till en långfilmslängd. Därför att det här är ett jättematerial. Det finns timmar, man skulle kunna ha en tv-serie på 12 timmar. Att göra det till en 2 timmars långfilm. Men det är också en utmaning, en intressant utmaning. Därför att då måste man skala bort rätt mycket av det som inte kanske i första hand hade kvar. De koncentrerar sig på de här två spännande karaktärerna. För det är också en buddy movie på många sätt. Vi har Hannes Råstam, journalisten, vi har Thomas Quick, seriemördaren. Och hur deras samtal så att säga leder väg till en helt annan lösning än vad alla andra har sett.